Nej men hejsan, hallå, skulle ni vilja vara det absolut första dryckesföretaget med en intressant bipacksedel runt er PET-flaska? Bipacksedeln här som ni innehåller är en helt ny marknadsföringskanal som innehåller intressant reklam av ert val. Skulle ni vilja fånga kundernas intressen utan någon som helst ansträngning, då har Marketing UF det ni söker.